Tjena igen, så tillbaka med ny video. Det är final. Äntligen har vi tagit oss till final med vårat HV71. Vi ska möta Södertälje. I förra videon slog vi då Vita Hästen 4-1 i matcher. Det var ändå ganska komfortabelt liksom. Det känns ganska lätt faktiskt. Och sen i kvarten slog vi ut Kristianstad 4-1 i matcher där också. Södertälje slog ut Björklöven och Modo har de slagit ut. Så de har ju, man kan ju säga att de har slagit ut de bättre lagen. Så man ska inte underskatta dem. Det här är vårt, de som gjort det mest poäng i laget. Det är Dragan Umicevic som leder poängligan för oss. Och vi värvar ju han faktiskt från Södertälje. Så det ska bli kul för han. Men det är den där andra och tredje kedjan som har gjort det bäst i det här slutspelet i alla fall. Umicevic 9 poäng. Sion Nybeck har ju gått upp till en 75a nu. Med 9 poäng där också. Så de gör det bra ändå vårt lag. Och i målet så har vi Filip Larsson där. 94 i räddningsprocent. Är riktigt bra. Så vi kollar in Södertäljes lag. I målet har de Tolopilo. Någonting. Något Tolopilo. Jag vet inte. 64 overall i alla fall. Inte så där jättebra. Men 93 räddningsprocent är inte illa. 65, 69, 63, 64, 59 till och med 66. Alltså vi har ju det bättre laget och det visste vi ju redan från första början. Vi är ju såklart stora favoriter. 72 har de ändå, 68, 64, 60, 60, 69, 61. Så liksom då är ju ett lag med runt 6. Alltså det var ingen spelare över 70 förutom första forwarden då, han var 72 var han väl typ. Det är ändå ganska bra. Men ja, som sagt, vi är ju stora, stora favoriter att vinna Hockeyallsvenskan. Och som jag sagt tidigare, vinner vi Hockeyallsvenskan, vinner jag den här serien nu, då går jag upp i SHL. Och då tänker jag göra en säsong 2 med HV71 när jag flyttar upp HV upp i SHL och Djurgården ner. Och sen behåller jag väl samma de här spelarna som jag har just nu. Och så kör vi en säsong 2 i SHL. Får se vad vi kan göra i SHL med det här laget då. Det ska bli spännande. Men det här är laget vi har i alla fall. Umicevic i liksom tredje kedjan gör det bra. Första kedjan, som sagt, lite besviken på dem. Men vi vinner ju matcher så liksom. Och det ska man säga. Har de några skador då? Vi har inte haft några skador alls på hela det här slutspelet. Vilket är riktigt skönt faktiskt. Södertälje, 2 skador har de. Von Sivers och Ullman har de borta. Står inte längre med bortgjorda. 19 april är han borta. Det är väl, vi är inne i 15 april. Så han kommer ju vara tillbaka till tredje matchen i alla fall. Men vi går in i första matchen då. Så där gör man inte. Så här första matchen går vi in. Simulera denna match. Hoppningsvis, det hade ju varit ett lite fiasko om vi väl tar oss ända till finalen. Och så förlorar vi. Skippa första. 0-0. Det är okej. Det är okej. 10 11, eller skotten är väl jämnt. 13-10 i skotten. 0-0 fortfarande. Boxplay. Vi har ett bra boxplay ändå till Hegerty, den där 72an. Deras enda riktigt bra spelare. Gör målet på Filip Larsson. Vi har inte gjort ett enda mål än, vilket är lite oroväckande. 19 skott, men där, ja, Kelleher sätter dit ett. Där, ja, Powell också. Mycket, mycket fint där. 3 Nybeck. Nu börjar det rulla på här. Nu börjar det rulla på. 3-1. Vi har nästan 70-30 skott också. En till PP-mål kanske. Nej, det får vi inte. Men 3-1-ledningen håller vi mycket, mycket fint. Mycket bra tredje period där. Vänder matchen. Kinnvall med 3 assist där alltså. Okej, riktigt bra. Riktigt fint där. Sion Nybeck har gått upp i poängliga ledningen nu. Vi fortsätter väl på då. Fortsätter väl köra på. Skippa första! 2-1 ligger vi under med igen. Värnblomen och han vill plocka in från Mora gjorde mål för oss. Men vi borde väl kunna vända det här igen. De har 78 skott. Boxplay! Klarar vi av. Kan vi göra en vändning till André sätter powerplay mål där. Riktigt nice. Powerplay börjar funka igen. 2-2. 3-2 André. Igen. Davidsson första kedjan. Nu, ja, nu.
Nu känns det bra. 4-2 leder vi med. Vi är bomba på med skotten. 23 skott mot 13. Verkligen krossar de i skotten har vi gjort. 26 skott. Vi leder verkligen skottet totalt. Och vi borde väl hålla ihop det här nu om ingen choke. Vi är ju det bättre laget och det visar vi. Det är 2-0 i matcher. Riktigt nice. Andrea. Två mål, en assist. Ullström, två assister. Alltså första kedjan. Kanske visar vad de går för i sista serien här i alla fall. Det var en bra match. Tydligen från första kedjan. Umisivit leder nu igen. Scania-rinken. Alltså de kan namnen på Scania-rinken också. Jag kollade upp det förut. Förra serien när vi mötte Vita Hästen. Då hade de ju Vita Hästens arenanamn. Och här har de också Scania-rinken. Det är konstigt där, ni ser det. Mellan HV71 och SSK står det ju då 20 april 2022 Scania-rinken spelare. Så de har namnen på typ några AHL, inte AHL, allsvenska klubbars arenor. Det tycker jag är lite märkligt ändå att de, jag tror inte jag sett det på någon SHL. När jag gjort dem i SHL så har de inte kunnat någon arenanamn på någon SHL-klubb. Men här är liksom allsvenskan kommer de här random klubbarna liksom. Där kan de namnen. Det tycker jag är lite kul bara. 1-0 André igen. Han verkligen steppar upp alltså. Han har ju en grym säsong bakom sig på riktigt och på spelet här. Ullström sätter den. Första kedjan har börjat kliva igång nu. Hunter Shinkrak 3-0. Och det är ganska dominerande, det är vi. Vi är dominanta och det ser ut som vi går mot SHL-spelet. Måste ju så... Oj, nu kan jag skippa. Jag klickar på fel knapp. Men vi skippade tredje perioden. Erik Stahl sätter den. 4-0 där, alltså Filip Larsson håller nollan ännu en gång. Första kedjan gör poängen. Och ja, nej men det här ser ju faktiskt hur bra ut som helst. 3-0 i matcher. Allt är ju frid och fröjd här i Jönköping får vi väl säga. Ska vi kunna avsluta det här 4-0 i matcher? De sätter den direkt och de sätter den till Berger. 2-0 till SSK, bara så där. Okej, okay. Ett powerplay-mål kanske? Nej, inget powerplay-mål. Boxplay kan vi hålla ihop, det gör vi. 2-0 dock. Känns ju inte jättebra, men med tanke på att vi har en 3-0-ledning i matcher så är jag ändå ganska lugn. Det hade varit kul om vi kunde vända på det här. Kan vi få ett mål nu i andra perioden så finns det ju väldigt goda chanser ändå skulle jag säga. Men vi behöver nog få det nu i andra perioden. Ser inte ut som vi kommer få det va? Tror inte det. Skotten är väldigt jämna men vi gör inte målen. Ett powerplay-mål kanske? Nej, det gör vi inte. 10 minuter kvar. Fortsatt 2-0. Vi har inte gjort ett enda mål. Jag vet inte ens om det har hänt i det här slutspelet. Att vi har gått mållösa en match. 34 skott har vi skjutit. 35 och de Berger gör hattricket i tombur. Ja, nej. 3-0 förlorar vi med. Men fortsatt, där åker första skadan också. Lätt hjärnskakning på Johannes Kinnvall. Våran bästa back, 28 april är han tillbaka. Jag tror nästan han är ute hela. Ytterrell, är det dig som, du som kliver in? Boom, är ju faktiskt lite bättre. Så vi ger han chansen. Ska vi skicka upp. Gunnarsson är första. Så gör vi nog sådär då. Det är ja, okej. Vad var det, 25? Så har vi 25? Jag måste bara dubbelkolla där. I sådana fall är det bara 2 dagar bort. Det står inte någonting. Jag tyckte jag läste 25 eller 28 eller någonting. Han kanske är tillbaka till någon av de slutliga matcherna om det går dit. Vi simulerar ju till den här matchen då. Hoppningsvis vinner vi nu bara 4-1. Vi skippar första. 2-0 till SSK. Okej. Nu tar vi det lugnt här gubbar. Skotten leder vi men alltså... Ja... Nu är ett powerplay-mål här behövs, tack. Snälla. Nej du. Okej. Skotten jämna igen, men vi har inte gjort ett mål. På 2 matcher nu. 5 perioder har gått och vi har inte gjort ett enda mål. Det är väl lite oroväckande här plötsligt. 2-0, det känns som en kopia av förra matchen.
Wallner sätter i 3-0 och de får ett powerplay och... Ja. 5 minuter kvar. Ser ut som vi kommer förlora match. Den sjätte matchen också. Det står alltså... Eller femte matchen blir det väl. 3-2 i matchen nu står det. Nu blev det ju helt plötsligt lite läskigare här. Lite läskigare blev det helt plötsligt nu. Det är 3-2 i matcher. Han är fortfarande inte tillbaka. Vi ser vår skaderapport ut. Vad står det? 28 april var det alltså. Så ja, skulle vi förlora den här matchen också då. Då skulle han komma tillbaka. Skicka väl in boom. Hur har du gjort egentligen? En match minus ett. Tyvärr alltså. Ytterell kliver in på chansen. Har han spelat någon match? Nej. Ytterell får in. Powerplay. Hur ser det ut då? Vi gör sådär. Gunnar som vet ju kan spela powerplay lätt. Han kliver upp. Han får stå där. Och... det här ser väl ganska bra ut. Så där då. Ja, okej. Okay. Nej men, ja visst. Nej men jag är inte orolig. 3-2. Simulera snälla bara vinn den här jäkla matchen nu. Alltså jag vill inte ha någon game 7. Vi leder med 3-0 i matchen. Nu är det bara att gå ut och vinna. Nu är det bara att gå ut och vinna den här matchen. Det är inget annat. Det är bara att kliva ut där. Sätt ett mål i powerplay. Så där ja, Ullström. Där ja, 2-0. Önerud. Mycket vackert. 2-0 i första perioden. 3-0! Shinkrock. 32 sekunder kvar. Då smäller han dit den. 3-0 nu! Ska vi bara hålla den här ledningen nu. Så är vi uppe i SHL igen. HV71, de går upp på riktigt. Ska de gå upp i min lilla säsongsläge också? Mitt lilla säsongsläge, ska de gå upp igen? Just nu ser det ju väldigt bra ut. En period bort bara. Ett powerplay på det, nej. Boxplay, och de sätter den här. Men inget sånt här. Inget sånt här nu. 3-1 står det fortsatt. Vi leder skotten. 9 minuter kvar bara. 5-3-2, nej. 4 minuter. Vi går in och kollar på matchen. Så där då, återupptar. Vi är låst positionen som tränare. Alltså vi styr kedjorna, vi står i båset. Det är 2 minuter kvar bara. Det var jätteinzoomat, nu blev det lite mindre utzoomat här. Bättre. Tänkte hur jäkla inzoomat det var. Vi är i det vita stället. 1:30 kvar bara. Nu gäller det att hålla ut. Det står 3-2, vilket är lite läskigt. Nej men du Wallner, tacka! Vi är för andra kedjan inne. Jag vet inte varför. Vi tar ett byte nu. Går bara in med första. Lita på Erik Stahl och de här. Är det Gunnarsson som kör Ego Rider? Jag vet inte vad som händer där. Okej. Okay. Nu är nog första kedjan inne här. Det är bara 45 sekunder kvar. De plockar keepern. Den är första. Erik Stahl är nere. Han vänder upp. Davidsson upp till Gunnarsson. Över till Ullström. Han rullar dit den. Vi är klara. För SHL skulle våga säga nu. 4-2 leder vi med. Ullström, andra målet ikväll. Smäller dit den i tombur. Och nu ser det väldigt bra ut. 35 sekunder kvar bara. Och det ser väldigt bra ut. De plockar målvakten igen. Se om det kan hända någonting. Troligtvis inte, hoppas vi på. Gör någon skum passning. Vi är först där, får vi ut pucken ur zon. Det gör vi. Davidsson får åka på en rejäl jäkla smäll. 13 sekunder kvar. De skickar in en farlig puck. Vi kör på med den här kedjan. Ullström, ska han göra ett hattrick eller? Ska han göra ett hattrick? Han missar målet. 2 sekunder kvar. Nej, han fick nästan chansen i en stål. Och där har vi det. Vi är klara för SHL. Allsvenska mästare stod det där. Så här ser glädjescenerna ut. Det verkar som vi var på bortaplan nu, Smea, för alla sitter ner. Så jag vet inte, vi kanske var i Scania-rinkan. Det verkar nästan som så. Men vi är klara för SHL. Känns riktigt skönt. Vi var ju såklart favorittippade. Och vi klarade det.
Vi klarade av pressen, vi tog in några bra värvningar ändå. Vår free agent-värvning var ju Erik Ståhl. Jag skulle säga att han hjälpte väldigt mycket. Det gjorde han nog, kan jag tycka. Sen plockade vi in Gunnarsson från Västerås. Vi plockade in Värnblom från Mora. Dragan och Misevic tog vi in från Södertälje. Några riktigt bra värvningar. Till nästa år ska vi ta med den här truppen i tanken. Flytta upp den till SHL. Och ja, vi går ju för back to back liksom. Vinner Allsvenskan och så vinner SHL. Vet ni om det har hänt någon gång i historien? Jag vet faktiskt inte det. Kanske någon gång, kanske någon gång. Vi fick inte se pokalen lyftas. Vi fick inte se någon slutscen. Men det är så det är på EA Sport. It's in the game. Men där har vi det. Vi går vidare. Det blev inga guldhjälmar, ingenting. Tänk vad coolt om de hade tagit med sig guldhjälmar och allt det där. Och ja, det hade varit coolt. Men där har vi det. Vi klarade av det. Vi klarade av det där till slut. Sion Nybäck blev poängkungen i vårt lag. Och ja, nice. Nu går vi. Vi startar väl upp säsong 2 ganska snart. Kommer väl ta några dagar i alla fall så alla kan komma i kapp. Och det är väl några som börjar sent man kollar på den här serien. Men ändå måste jag tacka för all support på den här serien. Och sen startar vi väl upp säsong 2 ganska snart. Om några dagar eller något sånt där. Drar vi igång säsong 2. Det är lite att fixa med alla uppställningar och allt sånt där. Men det ska vi försöka fixa ganska snabbt. Och ja, vi får se hur det går i SHL. Ni får jättegärna tumma upp den här videon om ni tyckte det. Vi tog steget upp i SHL. Riktigt kul tycker jag. Tack för all support. Ni får gärna subscribe om ni är nya här också. Om ni är taggade på säsong 2 får ni gärna kommentera det. Det är allting för mig. Så hej då.